Shit, Ta fram det är inte jag som styr den nu. Vad händer? Den går till hemmaposition tror jag. Ska vi gå Nej. tillbaka dit? Det är inte jag som styr den. Nej, den störtar nu. Nej. Nej. Jo, den bara sticker iväg. Ja, men då åker vi dit. Men jag vet inte om vi kan... Om vi får kontakt med den. Den går till hemmaposition. Så, vänta. Det kan gå. Jag stoppar return to home position. Ser vi vart den är? Vi vet ju var vi kommer ifrån. Jo, men jag måste... Vilket håll? Vart är sjön? Den Vart är vi? försvann mot skogen där. Vart är vi på bilden här? Vart vi är? Ja, Här? ja vi kommer hit nu. Ser du den? Ja, den kommer här. Vart? Där uppe. Okej, jag ser den inte. Nej, det är fåglar. Jag ser den inte. Nej, inte jag heller. Den flyger någon annanstans. Det här är inte där. Vart är vi? Jag känner inte igen oss här. Nej, är inte det här gröna här? Vilket då? Det här gröna här. Ska jag flyga dit? Där är vi va? Här är vi. Ja, så närmare i oss här. Är det där vid våran båt? Är det kanske är den båten där? Men flyg närmare om du kan komma ner liksom. Ser du någon? Där är någonting. Är inte det den? Var? Där! Flyg hitåt. Är den på rätt håll? Ja, flyg hitåt. Jag ser inget. Den är vid skogen. Skogen. Vad säger du? Där mot skogen här. Ja, Ett fel håll. ja, fel håll. Ska jag gå dit då? Nu kraschar den. Här. Tillbaka. Varför har den Tillbaka. styra själv? Jag lyckats få kontroll över den. Nu är den inne i Den är träden. inne i träden. Kom upp. Och sen så Försök. hitåt. Nej, det är inte han. Det är en fågel. Nej, den flyger för... Jag ser inte. Kom hit. Jag ser inte sjön. Men ska vi gå dit där vi släppte den? Är det inte bäst? Nej. Nej. Jag ser den inte. Du ser inte längre vart jag styr. Den har typ kraschat nu. Har den kraschat? Vi kommer inte många meter närmare här. Nu har den kraschat. Nej. Den, Vi går på den sidan. den gick ner i skogen. Den gick ner i skogen. Ja, men gud. Hörrni, Ja, om vi går runt så kommer vi mycket närmare. För den är ju på andra ja sidan. men vi tror att den har kraschat. Jag ser den ligger och filmar i skogen. Den ligger och filmar i skogen. Okej, då går vi till en brygga. Ja. Vi får gå runt. Ja, men Jesus. Ja. Det gick ju så bra. Och sen bara...